Nej, men återigen, hjärtligt välkomna till vårat pass här då. Kul att det kom ett gäng. Vi var lite oroliga faktiskt. Vi står ju mot ett gäng riktiga publikmagneter i programmet. Men hur som helst, vi har valt att... Låter det konstigt? Så, vi har valt att kalla vårt pass, som ni ser då, sant eller falskt, missuppfattningar om Sight Vision Cloud. Och ni kan ställa frågor under resans gång, eller så tar vi det efteråt, eller så söker ni upp oss där ute någonstans. Och vi som kommer köra, som Jesper sa, det är Erik Stenman och jag, Mikael Sandberg. Vi jobbar normalt med försäljningen på Sight Vision. Vi har också några ytterligare kollegor på plats, framförallt de två som sitter där borta. Det är Fredrik, som är en av våra mest erfarna och seniora utvecklare. Han har väldigt stor kompetens just kring backend och Sight Visions arkitektur. Och sen har vi Anders Hurtig som sitter också där, som en del av er känner igen. Anders jobbar också med försäljningen, men har även en lång bakgrund kring tekniksidan, kan man säga, som utvecklare inom Sight Vision. Men då sa Erik, har vi några missuppfattningar att reda ut? Det har vi definitivt. Innan vi kommer till dem ska vi börja i en lite bredare kontext. För det är ju så här att andelen molntjänster i samhället fullkomligen exploderat. Och därmed också blivit en ganska naturlig del av varje organisations IT-budget. Och det går ganska fort just nu. Enligt Gartner så var marknaden för publika molntjänster redan 2017 värd 153 miljarder dollar. Tillväxten även den ganska hög. 21% tror man marknaden växer med under det här året. Och så här kommer det fortsätta påföljande år för att landa i en marknad som är värd totalt 300 miljarder dollar 2021. Noterbart är också att SaaS, eller Software as a Service, har blivit en leveransmodell som många kunder, många organisationer vill tillgodogöra sig molntjänster på. Och det är också precis så här som vi levererar vår molntjänst Sight Vision Cloud. Så varför berättar jag då allt det här? Jo, det stämmer ganska bra in på hur vi ser utvecklingen på våra kunder också. Vi ser att 9 av 10 nya kunder väljer cloud framför egen drift. Vi ser också att många befintliga kunder väljer att flytta intranät och webbplatser från egen drift till cloud. Och som ni ser så har våra kunder sprängt 100 miljoners sidvisningar vallen per månad. Bilden visar just sidvisningar per månad, ska jag säga. Och vi ligger upp mot ungefär 120 miljoner sidvisningar varje månad i tjänsten. Så en hel del som levereras där, kan man säga. Så varför då så populärt med molntjänster? Jo, fördelarna är såklart många och jag kommer inte dra igenom alla här. Då kan vi bli kvar ganska länge. Men jag har valt ut 4 stycken fördelar som jag tycker är ganska generella. Och som vi kan förklara utvecklingen vi ser på marknaden på ett bra sätt. Till att börja med så levererar vi som molntjänstleverantör tjänster till väldigt många företag. Vi köper system som är stora och erbjuder prestanda som ofta är långt mycket högre än vad många enskilda organisationer klarar av att investera i och hantera på egen hand. Därmed finns det väldigt mycket överkapacitet nyttiga för er som kund där ni väl behöver det. Och därmed kan man faktiskt hävda att molntjänster ökar företagets dynamik. Molntjänster innebär också i de allra flesta fall högre driftsäkerhet. Ofta får man redundans på flera nivåer. Det kan vara antal datacenters, antal leverantörer av internetförbindelser eller avancerade säkerhetslösningar långt utöver den vanliga nattliga säkerhetskopieringen. Så förutsättningarna för att klara av problem är ofta större vid nyttjandet av en molntjänst än vid egen drift. Den tredje fördelen är kostnadsoptimering. En molntjänst innebär generellt sett att man betalar för den kapacitet man nyttjar. Man behöver således inte investera i dyr egen kapacitet för de få tillfällen då belastningen är som störst. Man behöver heller inte bygga upp egen driftkompetens för alla de tjänster och programvaror som verksamheten faktiskt kräver. Så det är kort sagt snällare mot plånboken också. Till sist så är en molntjänst alltid uppdaterad. Och det här är viktigt, för det är någonting vi har lärt oss under våra år i den här branschen, så att ingen användare blir glad av gamla IT-system. Så den punkten ska man verkligen ta med sig, tycker jag. Inte pucken, punkten. Precis. Micke, du kommer att berätta lite mer om vår molntjänst Sight Vision Cloud. Ja, tack Erik.
Om vi börjar med vart vi driftar Sitevision Cloud, så är det i vår driftpartners lokaler i två geografiskt skilda datahallar i Sverige. Och de här uppfyller naturligtvis de höga säkerhetskrav som man ställer då på ett modernt datacenter idag. Och tack vare den setup som vi har i hallarna så garanterar vi för alla kunder en upptid om minst 99,5%. Men sen start har vi levererat betydligt högre siffror. Så här kan man säga att de allra flesta får mer än vad man betalar för. Vilka kunder har vi då i tjänsten? Jo, idag har vi alla typer. Och här ser ni ett axplock. Det finns kunder både från privat och offentlig sektor. Och det finns både externa webbplatser och intranät. Några av de senaste som har valt molnet är Green Cargo och SF Bio med sina intranät. Samt Sveriges 21, samtliga 21 länsstyrelser med sina externa webbplatser. Och det tycker vi känns både väldigt kul och hedrande. Som några av er redan vet och som Anders nämnde på keynoten där nere också, så hjälper vi på Sitevision idag en dryg majoritet, cirka 60% eller ungefär 170 av Sveriges kommuner med sina webbplatser och intranät. Vilket innebär att vi dagligen servar över 450 000 anställda och över 4 miljoner invånare. Det är rätt coola siffror faktiskt, tycker vi själva. Det kanske inte lika många vet, det är att cirka 60% av våra kommunkunder redan har valt Sitevision Cloud. På så sätt så har vi många av Sveriges största organisationer i molnet. Och vad säger kunderna då? Jo, så här säger till exempel Malin Lingefelt som är kommunikationschef inom Länsstyrelsen. Och det tycker vi är ett fint betyg som vi såklart känner oss riktigt, riktigt glada över. Då kan man fundera så här, eller ni tänker kanske så här, varför har då inte alla kunder till Sitevision redan valt Sitevision Cloud? Jo, men det kan ju vara flera svar på det. Dels att man har haft Sitevision länge, till och med så länge innan vi börjar leverera Sitevision Cloud som tjänst. Men det kan också finnas tillfällen då egen drift såklart kan vara fördelaktigt. Men vi tror snarare att många tror att man inte kan ha cloud för sin organisation. Så därför ska Erik och jag nu ägna resterande tid av det här passet att försöka reda ut och slå hål på de fem vanligaste missuppfattningarna som vi stöter på kring Sitevision Cloud. Så Erik, låt oss presentera och ta oss igenom de här fem missuppfattningarna. Missuppfattning nummer ett. Missuppfattning nummer ett lyder som följer. Det är svårt att logga in på ett säkert sätt. Och den här hör vi ganska ofta faktiskt. Man kan tänka att det här går att lösa på ett enkelt sätt. Och det gör det. Faktum är så här, det är inte speciellt svårt. Men det kräver lite samarbete. Dels mellan oss på Sitevision och er som kund, men också internt hos er. Det vill säga mellan IT och verksamheten. Och sånt kan kännas läskigt ibland. Så är det ju. Men kan vi komma förbi det, så är det inte rocket science. Så jag kommer faktiskt förklara nu hur det här fungerar på ett ganska grundläggande sätt. I Sitevision hanteras inloggningen oftast med hjälp av en standard som heter SAML 2.0. Den standarden används av många andra tjänster, ska jag säga idag. Däribland Microsoft Office 365. Och vi använder det här för att användaren ska få en federerad inloggning. Det vill säga få med sig inloggningen och grupptillhörigheter från katalogtjänsten till Sitevision. Och när man använder SAML så går det väldigt förenklat till så här. Vi har en användare längst upp till vänster, den lilla blåa gubben. Vi kan kalla honom för Kalle. Kalle surfar mot sin webbplats eller internet som ligger i Sitevision Cloud. Sitevision kommer då checka av mot IDP:n som är er organisations interna identitetshanterare. IDP:n kollar med katalogtjänsten och ser om Kalle har rätt behörighet för att logga in och komma åt den här sajten. Katalogtjänsten ger grönt ljus, Kalle tillhör en grupp som ska göra det här. IDP:n skickar då med en liten biljett till webbläsaren som webbläsaren visar upp för Sitevision och Kalle blir då inloggad. I grova drag ungefär så det fungerar. Det bästa med det här är att vi på Sitevision hanterar
konfigurationen av SAML på SiteVision-sidan. Det hjälper vi till med. De andra systemen här, IDP och katalogtjänst, är ju interna system hos er. De hanterar ni antingen med intern kompetens om ni har sådan, eller med någon av våra duktiga partners som är experter på området. Så inloggningen är inte så svår som man kan tro, och det bästa är att ni faktiskt får hjälp från oss och våra partners också på de här frågorna. Därmed har vi rätt ut missuppfattning nummer ett, och vi rör oss vidare mot nummer två. Ja, och den handlar om att migreringen är alldeles för svår. Och hur fungerar då en flytt eller en migrering till SiteVision? Det tänkte jag att vi ska reda ut. Om jag summerar en flytt eller en migrering i korta drag, så är det så att om man har en existerande webb i SiteVision, så hjälper vår support med det här jobbet. De tar en export av webbplatsen i kundens eller er befintliga miljö, och sen gör de en import i cloud-miljön. Vi, som jag säger, genomför alltså själva flytten, hjälper till med den då. Tillsammans sen med er som kund så validerar vi så att webbplatsen fungerar precis som innan, är tanken. Och om det finns integrationer som behöver justeras eller liknande ses över, så hanteras det av partners till oss i lugn och ro, så att innan vi fortsätter den själva processen kring flytten. Tittar vi sen så ser vi att vi ser till att ni får åtkomst genom att sätta upp en roll, och sen ger vi 1-3 personer kanske behörighet, åtkomst till webbplatsen genom en tillfällig adress. Och sen mot slutet så ska certifikat sättas upp, och man ska se till att kopplingen mot katalogtjänst funkar. Och där har ju Erik då redan rätt ut lite kring vad som gäller där. Och till sist så är det dags för ompekning av DNS. Lite snabbt, men som ni märker så är det inte jättekrångligt. Det är klart att det kan finnas miljöer som är mer avancerade än andra och behöver ännu mer support och stöttning. Men normalt tar en flytt ungefär mellan 2 dagar och upp till en vecka när vi hjälper till från våran sida då. Så att vi rör oss vidare, Erik. Missuppfattning nummer 3. Oj, förlåt. Backar du? Så. Tack. Ja, som rör att säkerheten inte skulle vara tillräcklig i tjänsten. Och den här micken är ju en klassiker, får man väl säga. Ja, känner vi igen faktiskt, ja. Ofta. Så hur är det då med säkerheten i tjänsten? Jo, vi och kanske ännu mer våra kollegor som arbetar dagligen med säkerhetsfrågor skulle kunna prata om det här i timmar. Lugn, det ska vi inte göra. Vi kommer hålla det på en ganska övergripande nivå. Och vi kommer också att hålla oss till 2 aspekter av säkerhet, nämligen fysisk säkerhet och hur vi designar tjänsten för att uppnå hög driftsäkerhet. Och som Mikael redan berättat så produceras ju tjänsten i 2 moderna datacenters, väldigt höga klassningar på skalskydd. Just det här inryms i ett gammalt militärt bergrum, det är svårt att komma åt. Självklart finns moderna system för inpasseringskontroll, det är låsta skåp och allt man kan förvänta sig där. Vi har också ett gediget brandskydd på plats som upptäcker rök i tidigt skede. Det finns såklart reservkraft och även batteridrift om vi skulle byta ström. Så här kan ni känna er trygga med att er data hanteras på ett säkert sätt och att den kommer finnas tillgänglig även i extrema situationer. Den andra aspekten är då hur designen av tjänsten ser ut. Och den här bilden beskriver det på ett schematiskt sätt. Den beskriver alltså inte hela cloud-miljön, långt ifrån, men det är principerna för hur cloud är designat. Och vi ser våra 2 datacenter, 1 och 2. Båda 2 är anslutna till internet med helt redundanta förbindelser. Det är även redundanta förbindelser mellan hallarna också, ska jag säga. Högst upp ser vi brandväggar, lastbalanserare och lite andra säkerhetsutrustning som skyddar miljöerna och tar emot trafiken. Och bakom det här sitter SiteVisions olika kluster då, där vi producerar tjänsten. Varje kluster finns i flera datacenters och de är alltid live, så att det är flera servrar som det här spänner över. Och det här innebär i praktiken att en eller flera servrar kan gå ner och ni kan fortfarande komma åt er webbplats och internet precis som innan. Det är till och med så att vi designat tjänsten för att faktiskt kunna tappa ett helt datacenter och ändå ta all last på ena sidan. Så det ska väldigt, väldigt mycket till om ni ska få problem med er webbplats när man har driften i vår cloud-miljö. Till sist så har vi också såklart backup som tas löpande. Vi gör restore-tester för att säkerställa att risken för dataförlust är minimal. Så ska man sammanfatta de här 2 aspekterna av säkerhet, så är säkerheten i tjänsten väldigt, väldigt god.
Och därmed så rör oss vidare mot missuppfattning nummer 4. Ja, yeah, det är bara för externa webbplatser. Och det är också en sån här klassiker som vi har hört. Och det kanske var i, den började nog fejda ut lite. Det var nog lite mer i början när vi släppte Citation Cloud som det här var aktuellt. Men det är fortfarande så att vi stöter på det. Och som ni har förstått på Erik så är ju säkerheten god kring allt det här med hur vi har byggt upp tjänsten och kring skalskydd och så vidare. Och inloggningen, den har vi också redan löst via SAML som Erik beskrev. Så på de här områdena så är vi i mål. En annan vanlig del i den här missuppfattningen, det kan vara att man tror att det inte går att komma åt interna system via länkar eller integrationer. Men det är också fel egentligen, utan det går jättebra och kan göras på ett säkert och skyddat sätt. Och här är vi jättegärna rådgivande tillsammans med våra partners om ni har frågor. Så kontakta oss kring det här, vi kommer att hjälpa er såklart. Det viktigaste beviset på den här, att det här är en missuppfattning, är ju egentligen alla de kunder som idag redan har sina intranät i Citation Cloud. Och på bilden här så ser ni djursjukvårdskedjan Evidensias globala intranät med både sociala kopplingar och integrationer. Ja, Erik, dags för den sista missuppfattningen. Hur lyder den? Den lyder som följer: Citation Cloud är dyrt. Mm. Då skulle man ha lust att svara något i den här stilen. Så känner jag i alla fall ibland. Men skämt åsido så ska jag faktiskt förklara varför vi anser att tjänsten är prisvärd. Och för att göra det så har jag den här bilden till hjälp. Här så jämför vi kostnaden för en licens, det är en server i Citation, jämfört med totalkostnaden för cloud då. Och här jämför vi ju inte riktigt äpplen med äpplen, tycker jag. Utan för att kunna göra en schysst jämförelse så behöver vi lägga på lite mer saker. Vi behöver till exempel lägga på licenser för klustring över flera servrar. Så vi slänger på det. Vi behöver också lägga på investeringar i infrastruktur, brandväggar, lastbalanserare och annan lämplig säkerhetsutrustning som krävs för att drifta webblösningar. Slänger på den också. Vi behöver också ha timmar och personal som krävs för att hantera uppdateringar, patchar och allting sånt. Så vi lägger på den boxen också. Vi behöver också slänga på en liten peng för support. Det är så att våra on-premise-kunder har generellt sett ganska mycket, eller mycket, men i alla fall mer support, ofta relaterat till drift just jämfört med våra cloud-kunder. Så det är också en kostnad för kunder att hantera såklart. Och till sist så måste vi också till att hålla all personal up to date med hur drift av Citation fungerar. Så jämför vi de här totalt sett med alla aspekter av kostnaden, så kan man säga att cloud kanske inte är svinbilligt som det stod på tidigare slide, men i vart fall prisvärt och kostnadseffektivt. Då har vi ändå inte tagit med de mjuka värdena här kring nöjda medarbetare och uppdaterade miljöer och sånt. Det har vi inte gjort. Det är en bra synpunkt, Micke. Och därmed så har vi mål med missuppfattning nummer 5. Så om vi ska försöka summera lite vad vi lärt oss idag, så är det ju att inloggningen är enkel att lösa. Migreringen från egen server hjälper Citation till med. Säkerheten är hög i tjänsten. Det är både för webbplatser och intranät. Och till sist, Citation Cloud är prisvärt. Vi var i mål. Härligt, Erik. Härligt.